Idag ska vi titta lite på hur man använder Google Drive på en iPad. Det första vi ska göra är att starta appen Google Drive. Om du inte har den nedladdad på en iPad hittar du den i App Store. Den är gratis som alla andra Google-appar. Första gången du startar Google Drive kommer du bli ombedd att logga in med ditt Google-konto. Så du fyller i den e-postadress som är kopplad till ditt Google-konto och ditt lösenord. När du har gjort det så klickar vi på Logga in. Nu har jag inloggat på Google Drive och här ser du den mappstruktur som jag har byggt upp. Just mappar är ett väldigt bra och effektivt sätt för att hålla koll på var någonstans du sparar olika dokument. Här har jag dokument för olika klasser men också för olika grupper. För att skapa en mapp eller något av de här andra Google-dokumenten som du kan göra i Drive klickar du längst upp till höger på plus-tecknet här uppe. Här ser jag att jag kan välja att skapa en ny mapp om jag vill göra det. Jag kan välja att föra över foton och videon från min iPad till Google Drive. Detta är något som är väldigt bra för att göra backup. Dessutom så tar foton och videofilmer ganska stort utrymme på din iPad och den fylls snabbt upp. På det här sättet så ser du till att du har plats för nya foton och nya videoklipp och så på din iPad. Och Skulle någonting hända så kan du alltid komma åt den från ditt Google Drive-konto, från en annan iPad, en annan mobiltelefon eller en dator. Du kan också välja att skapa ett nytt Google-dokument. I de här Google-dokumenten kan du skriva till exempel en uppsats och då sparas det direkt på ditt Google Drive-konto. Du kan också välja att skapa ett nytt kalkylark, eller en ny presentation. Och Ska vi likna detta vid någonting så kan vi säga att Google-dokumenten är lite som Word, kalkylar som Excel och presentationer som PowerPoint. Så vad jag väljer att göra här nu är att jag vill skapa en ny mapp. Jag döper nu den här mappen till någonting. Och är jag nöjd med detta klickar jag på skapa. Nu ska vi leta upp den här. Här hittar vi den. Och Så här enkelt skapade jag en mapp. Men det kanske fiffigaste med Google Drive är att man kan dela dokument och filer med andra. Och För att göra detta ska vi leta upp en av mina mappar här. I den här mappen så har jag två dokument. Jag har ett Google-dokument och jag har ett kalkylark. Låt oss nu säga att jag vill jobba lite med det här Google-dokumentet. Jag vill kanske, Det heter Hej. Jag vill kanske byta namn på det. För att göra det så klickar jag på den här lilla ikonen som ser ut som ett I. Och Här till höger så dök det nu upp en meny. Längst upp så ser jag lite en liten förhandsvisning av vad det här dokumentet innehåller. Men det mest intressanta för oss är nästa ruta. Här Här kan jag till exempel ta bort dokumentet genom att klicka på Ta bort. Jag kan flytta dokumentet till en annan mapp om jag skulle vilja göra det. Jag kan byta namn på dokumentet. Jag kan hämta en länk till dokumentet ifall jag vill skicka det till någon. Men framförallt så kan jag dela det. Och Det gör jag genom att klicka på den här knappen Dela. När det gäller delning i Google Drive så är det uppdelat egentligen på tre nivåer. Förhandsinställningen för delade dokument det är att personen som du delar det dokumentet med bara får läsa dokumentet, kan bara se dokumentet och man kan inte göra något med det. På Google språk heter det att man då får, enbart får visa. Om jag istället klickar i “Får kommentera”, då kan personen som dokumentet har delats med fortfarande inte ändra någonting i själva dokumentet, men den kan lägga till kommentarer. Om vi däremot klickar i “Får redigera”, ja då kan personen gå in, ändra i texten, lägga till, ta bort och jobba med det. I det här fallet så vill jag bara att man ska kunna visa mitt dokument. Och För att dela det så skriver jag helt enkelt in en e-postadress till den personen som jag vill ska få det här dokumentet. På Möbelskolan och i Danderyds kommun är det väldigt enkelt. Alla elever har en egen Google-adress. Och Om jag bara börjar skriva lite på till exempel mitt namn så ser vi här att det börjar dyka upp personer. Ja. Och här dyker jag upp. Och så kan jag välja genom att klicka här. Vem jag vill ska få det här dokumentet. Så här skriver du helt enkelt ditt namnet på din lärare eller på klasskompisar eller andra elever som du vill dela dokumentet med. När detta är klart så klickar vi på bocken här uppe och nu har dokumentet delats. Vad som händer nu det är att den här personen får ett e-postmeddelande som berättar att du har valt att dela dokumentet med dem. Det dyker upp på deras drive-enhet men de kan också klicka på en länk i e e-postmeddelandet och direkt komma till den fil du har delat med dem. Du kan dela dokument med i stort sett hur många personer som helst. Och Jobbar man med ett grupparbete till exempel så kan man jobba flera personer i samma dokument samtidigt. Och Då ser man också vem som är inne och vad de här personerna gör för justeringar i dokumentet. Samma sak gäller med mappar, att jag kan dela en mapp. Och då klickar jag återigen bara på den här lilla information Ikonen. Och jag får upp samma meny här. Jag kan välja mellan Dela, Ta bort, Flytta, Byta namn. Och Så här funkar Google Drive. Prova gärna att dela dokument med andra. Testa det fram så kommer du lära dig